Jag tänkte fråga dig, Ulrika, om du kan berätta lite hur det skulle fungera med sociala medier för ett e-handelsföretag som jobbar mot andra företag, ett B2B-case. Om du kan berätta lite om förutsättningarna och hur ni jobbar med B2B-företag. Vi gör egentligen inte så stor skillnad mellan business to business och business to consumer. Det har lite att göra med att alltså, sättet man finner information och sättet man surfar och nätverken man hänger på, det skiljer sig inte så mycket. Alltså, man har fortfarande de nätverken som man har privat när man arbetar. Den skillnaden man kan göra, det är ju att det finns affärsnätverk som till exempel LinkedIn som är väldigt, väldigt viktiga. Och dels handlar det ju om att kanske att få in folk att rekrytera, men även för att kommunicera med företag man arbetar med. Men jag tror man har mycket att vinna på att använda det som business to consumer företag har använt. Till exempel om man kunna kommunicera med sina kunder via olika sociala medier och använda det på sin webbplats och liknande. Mm. Skulle du kunna ge 3 generella tips och råd till företag, både B2B och, som gäller för B2B och B2C? Det första skulle jag säga är att ta in sociala medier på webbplatsen också. Inte bara arbeta med det utanför, utan till exempel man kan ta in chatt och Skype och liknande till kundtjänst. Och det här är dels för att förenkla det för egna företag, men även för att kunna dra de kunderna som finns i de kanalerna. Men även använda till exempel recensioner eller betygssättning om man har en e-handel. Men överhuvudtaget lyfta in mer på sin webbplats för att öka aktivitet. För det är ganska svårt att få trafik annars. Mitt andra tips skulle nog vara att faktiskt våga mer. Och även satsa. Alltså att om, istället för att så här, göra någonting lite mesigt och starta Facebook fanpage och Twitter och Flickr och allting samtidigt och inte riktigt satsa på någonting. Våga satsa på Facebook en månad. Häng där mycket. Liksom se hur andra kommunicerar. Se på liknande företag. Se hur man kan skilja sig från konkurrenter och faktiskt satsa. Sen om inte något fungerar, då har man förvisso ödslat lite tid. Men det kan man göra på annonser ibland också. Eller ja, pengar. Men våga satsa och våga. Ja, våga helt enkelt. Sen mitt tredje tips skulle nog vara att våga släppa kontrollen lite också om det man har, till exempel bilder och texter och liknande. Idag finns det ju nästan en copyright-skräck att någon ska sno ens bilder och liknande. Men är man typ en e-handlare, då är ju faktiskt bilder bara säsongsprodukter. Det är någonting man kan ge bort. Det är ju någonting egentligen som bara ökar försäljningen, samma med texter. Alltså att istället för att tvinga på tråkiga pressmeddelanden på bloggar och liknande, så kan man faktiskt bara ge bort texter och bilder och säga till dem att gör vad ni vill med det här. Använd det, sprid ert budskap i era ord. Och inte bli arg när folk snor bilder, utan faktiskt tacka för att de har skrivit om en istället. Så att, ja, det är nog mina 3 tips ska jag säga. Tack så mycket.